Vi brukar köra en större dator, va? Ja, nu blir det så här. Ja, nu får du bli så. Luta bara så som du ska sitta. Där. God morgon! God morgon och god morgon! God morgon. Hjärtligt välkomna. Idag ska vi reagera på finalen av Förrädarna. Mm. Det är lite sorgligt, men spännande. Mm. Har ni tänkt på vad dumt det är? Idag ska vi reagera. Vi sitter här och käkar mat och kollar på TV. Kommer du på det? Det är väldigt konstigt. Ja, det är märkligt. I finalen kommer vi på det. Ja. Men först ska vi se färdigt sista på förra. Förmodligen åker Janne ut. Exakt, med huvudet före. Ja. Allt avgörs nu. Mm. Jag tror det kommer bli en jäkla avslutning. Mm. Ja, det tror jag också. Mm. Vi träffade ju Janne förra veckan. Vi vann ju guldörat, årets podd. Tack till alla som har röstat förresten. Ja, stort tack. Så stort när jag skulle hålla tacktal sa Jonas i micken att det här är ju riggat. Då var det en jävel i publiken som ropade, ja det är riggat. Och det var Janne. Ja. Vi sa ju det för att vi trodde ju verkligen inte att vi skulle vinna. Nej. Det kan man se på varenda intervju vi är med på, så säger vi, är vi här för att dricka bärs och käka kebab. Ja, exakt. Sen vann vi skiten. Mm. Och det är tack vare er. Ja. Så stort tack till er. Stort tack. Nu ska vi äta våra hamburgare med sked och kniv. Det blir en utmaning. Ja. Vi har glömt att sätta på diskmaskinen. Ja. Sådana är vi. Sådana är vi. Vet du vad jag tänker på? Vad tänker jag på? Säg det bara. Ska jag säga det? Ja, gör det. Nej, jag vet. När du gick i sjuan, ja, i högstadiet, ja, så missade du en lektion och det är därför det har format dig så jävla tydligt i livet liksom. Mm. Exakt. Länk i beskrivning om ni vill se hela avsnittet. Ja. Stort tack till TV4. Nu kör vi. Kör vi. Säg lite saker och jag tror att du är jättesmart. Mm. Så att... Om jag inte är förälder då är jag helt... Nej, då är det fortfarande smart. Då är det jag som är blåst. Ja, precis. Men du fick ett hjärta och en smile. Ja. Ja. Mm. Då har vi Janne. Varsågod. Spännande alltså. Och det blir Hasse. Då har vi två röster på Janne. En röst på Hasse. Varsågod Hasse. Jag är inte förvånad över den där rösten. Du är inte förvånad över min röst heller. Men tyvärr så tror jag faktiskt att du är en förrädare. Smiley. Mm. Vad glad man måste vara som förrädare när man ser att trogna röstar på varandra. Mm. Det måste vara som njutning. Ja. Ja. De bara sitter där och göttar sig. Ja. Trogna spelar förrädarna rakt i händerna. Tre röster på Janne. En röst på Hasse. Varsågod Olivia. Ja, det har varit så mycket, vad jag upplever, förseningar. Det är för mycket oklarheter. Tyvärr. Ja. Janne. Du åkte Janne. Också ett hjärta. Herregud. Varsågod Nicky, hur tänker du? Jag har haft funderingar på den här personen ett tag. Så jag är hemskt ledsen, Janne. Men jag tror att du är sjukt smart. Då har vi ett resultat. Mm. Just det, Johanna åkte ju på natten. Janne, du har fått flest röster. Och därför måste du lämna spelet omedelbart. Välkommen fram. Ja. Och Claudia, just det. Fan, jag glömt av. Ja. Du får inte glömma. Nej, men det är klart att det känns... jobbigt att lämna er, men det är ju, jag har varit med rätt länge och vi kommer att träffas igen. Och det vi är mest nyfikna på, är du en trogen eller en förrädare? Ni är skickliga, verkligen, på att läsa av. Men jag har totalt fel. Jag är trogen. Nej. Så nu är ni riktigt i skiten, tyvärr. Jävlar. Jävla god alltså. La cucaracha, jag älskar er. La cucaracha. Han glömde av vad han sa. Arrivederci. La cucaracha, jag älskar er. Simsalabim, ha det gött. Mi körde ju La Cucaracha, La Cucaracha. Aha, så det finns även tanke bakom. Ja, men det är kul om man tänker att det är att han skulle säga Arrivederci, ja, men det bara slog slint. Arrivederci, Cucaracha. Jaha. Fyra bugg och Coca-Cola. Jag älskar det. Alltså, helt sjukt. Ja, nu är Hasse kört. Jag var helt övertygad om att Janne var en förälder. Det är lite svårt att äta med. Helt övertygad.
Oh my god. Återigen så failar ni. Jag önskar er en trevlig kväll. Och just det. Jag är lite glömsk av mig. Någon ska mördas med. Ikväll. Nej. Så har jag ordnat ett litet fest åt er. Allt finns på slottet. Njut, drick, gling, gling, blang, blang. Vad ni vill. Arrivederci. Arrivederci. Jaha. Ska de få dem fulla nu då? För att de ska försäga sig. Försäga sig, ja. Nej, det är... alltså det är jätte... Det är... Jag fattar inte, va? Det är... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är helt jävla mållös. Alltså jag var... Jag vet inte vad jag ska säga. 100% säker. Alltså 100% säker. Sitter det två förrädare här inne? Ja, men det är... Ja, då... Det är helt ofattbart. Det är fakt. Wow. Och alltså fatta svårt att hålla det här nu. Mm. Alltså jag är helt tom, jag fattar ingenting. Jag förstår ingenting. Alltså ni är sjukt smarta människor. Så att för mig är det här obegripligt. Vi är ju inte så smarta tycker jag. Men också är det två här som är jättesmarta som får oss andra att rösta fel. Ja, gruppen är inte stor. Alltså det här är... Nu vet inte vad jag ska tro längre, så det är... Nej. Jag tror ingen här vet vad man ska tro längre. Jaha. Vilken partystämning det blev. Jag vet inte hur sugen man är på att dricka där. Gå på fest. Ja, exakt. Hälften av dem som är kvar är förrädare. Så jag tror man att jag blir superrisktig. Nu så. Tänker jag bara spontant att det man minst anar det kan det vara. Det gick enligt plan. Vi fick ut Janne, även om det var jättejobbigt. Men jag tror inte att det är läge att slappna av. Tvärtom. Fan, de är ju, ja, de är vassa alltså. Man är imponerad av Katja. Mm. Hon har klarat sig sedan dag ett. Ja. Men gud, det här är så sorgligt. Oh wow. Oj. Fint. Kolla. Så fint. Kolla Jannes bild. Jag vet. Man glömmer av att du äger det. Lite tråkigt utan Janne. Det är sjukt ju. Det var ju flera år sedan. Ja men han, alltså storyteller var han ju. Mm. Mm. Vad hemskt att sitta och äta här och bara sitta och kolla på dem. Hörrni, jag tycker att vi börjar kvällen med skål för Janne. För Janne. Skål för Janne. Ja, ja, för och sen för La Cucaracha. Mm. La Cucaracha. La Cucaracha. Mm-hmm. Och sen så är det bara att inse att tre år... Hur vet han det? Hon var den enda som drack bärs i Nicky, så det är alkoholfri. Jag tror de visste att hon var... Nej, jag vet inte. Jo, men det... Det tror jag, absolut. Hon är ju högravid nu. För alla andra drack ju vin. Mm. Mm. När spelade in det? Maj. Och så här är ju dumma i huvudet. När jag tittar runt bordet så ser jag fyra personer som alla är ledsna. Verkar som för att vi har röstat ut fel person. Alla är... lite oroad inför morgondagen. Men det är ju inte fyra personer, det är två. Två som jag kan lita på, två som jag inte kan lita på. Och jag vet ju inte vem av dem som är vem. Det måste vara jättejobbigt verkligen. Det är tre idioter som sitter i det här bordet. Men är inte det den sjukaste situationen man har varit med i? Måste vi misstänka alla här? I agree. Vågar man inte prata med någon igen, känner jag. Åh gud, nu måste jag ha vin om jag ska. De går rakt i fällan. Den största kampen är mot klockan. För att jag vill plötsligt att klockan ska gå.
Kan vi prata om vad gillar ni för efterrätter? Som går på om aldrig kommer fram. Det kan man ju också prata. Claudia blir skitpackad och outar allt. Nej, men vet du, Katja? Ja. Så jävla sjuk Katja när du kom till mig och frågade om jag också ville vara spöke. Jag är så imponerad. Ja. Och då fick vi sådana här masker på oss. Och så gick vi upp där ju, ja. Och sen valde vi att de fick åka ut. Jävla imponerade, ja. Prata om man inte vill prata teorier. Oj, wow. Är det risotto? Vilken fin. Tack så. Jag tror också var ett bröd först, ja. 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 Mina vänner. Lät samma då. Mina vänner såg någon maten. Fantastiskt gott. Vad jättegott. Åh, oh. Jättegott. Mm. Ja, det var verkligen... Alla bara... Jag orkade prata. Hörrni, skål igen. Ja, skål. Skål, skål för att vi är kvar. Skål, hörrni. Skål. Skål. Åh, ah, fy fan, vad hemskt. Det är nog lika bra att ta alltihop i det glaset. Mm. Åh. Oh. Jag kommer bli så ledsen ifall det är du. Det är samma. Ja. Ah. Mm. Jag kunde bara känna så här, alltså ge mig mer vin eller säga att jag får gå och lägga mig. Har de färnet på slottet, tror du? Vad sa du? Tror de har färnet på slottet? Jag kan inte hålla masken. Nej, det tror jag inte. Det borde de ha. Alltså, jag känner bara, jag kommer bli chockad oavsett vem det är nu. För att oavsett vem det är här inne så måste jag bara säga, good fucking job. Ja, jag säger samma. Det hemskaste av allt. Det är att man vet att två personer har gjort det här spelet så jävla bra. Och ljugit så jävla mycket, rakt in. Nu är det fem personer som sitter och säger att de blir chockade. Två låtsas. De vet att det är två då. Det är helt obegripligt. Det kan vara den konstigaste riddaren. De visste väl att det var en kvar och att den personen hade värvat någon. Men, kan middagen ta slut så att vi kan packa? Ska jag öppna upp den här? Janne. Är det Viracci? La Cucaracha. Jag säger det. Det är en twist. Varför har jag fått den här? Du fick det. Åk till tullen. Öppna. Det är en förrädare för mycket så du slänger mig ut den. Oh my god. Är det så? Tror ni det? Spännande. Tänk om du outar det här och nu. Det är en tillröstning. Vad fan står det här? Vad står det? Nej, men snälla, se vad det står. Va? Spelare. Ni har alla nått finalen. För det blir inget mord i natt. Yes! Det blir inget mord i natt. Åh, jävlar. Varför sa han nej för? Ingen kommer bli mördad i natt. Han blir livrädd. Det ställer till lite bara... för mig och Katja, känner jag. Kan man sova den till en natt? Tack för den, Gago. Du förstörde precis min natt. Jag har varit lite försiktig med att säga saker, för jag vet att då blir jag taget. Nu kan jag säga det, jag tycker det var jäkligt dumt av föräldrarna att bara ta ut dem som varit ett hot. Mm. Jag visste exakt vem som åker ut. Mm. Och det visste jag på grund av att de är frispråkiga. Mm. Alltså, det är ett mönster. Kolla på alla som åker ut. Ja, jag vet. Jag tror att föräldrarna hela tiden försöker få, alltså, gå ganska hårt på folk för att det ska bli en pakt. Mm. Du har ju blivit nämnd mycket. Mm. Ja, och fått röster också. Ja, och jag har blivit nämnd mycket. Du har blivit nämnd mycket. Så blivit. Alla vi tre. Den som aldrig dock har blivit nämnd, det är ju du. Det är jag. Mm. Oj! Aldrig blivit nämnd. Jag aldrig liksom. Jag har varit förrädare sedan dag ett. Hon är smart. Jag har inte spelat så här mot Claudia istället. Att offra mig själv. Jag vet ju att jag är förrädare och har mycket säkerhet med mig. Mm. Samt som det slog mig. Vad är det som säger egentligen att jag kan lita på Katja till 100%? Mm. Finalen väntar. Det kan du inte. Nej. Ja, vi säger så här. Nu är det dags för finalen. Nu kör vi finalen. Och det här, nu får vi inte, vi behöver inte stoppa efter sista fyra rösterna. Nu kollar vi hela skiten. Hela skiten, ja. Den gröna. Det har varit ett spel fyllt av lögner. Nej, jag är inte förrädare. Jag är... trogen. Nej, jag är trogen. Som trogen ska man försvara sig. Svek. Jag trodde att jag hade din. Jag trodde att jag hade din. Det där känns som att det var ett halvår sedan, typ. Ja. Mm.
och förtvivlan. Jag har litat på en förrädare. De var 18 spelare från början. Jag följer ditt råd. Det har aldrig varit mitt råd, så sätt inte sånt där. Nej, jag vet inte. Men jag är inte förrädare. Rösta inte på mig. Sex blev brutalt undanröjd av förrädarna. Nej. Nu återstår endast fem. Nicky, Olivia och Hasse är trogna. Och bland skuggorna lurar två förrädare. Katja och Claudia. Ta fram det bästa snacket ni har. Sitt bekvämt och luta er tillbaks. För det har blivit dags för det sista avgörande kapitlet av förrädarna. De kan inte ha hittat en bättre programledare, ärligt talat. Nej. Det skulle varit Ankan i så fall. Just det, han. Köttet är baka! Konstigt. Östgötska typ. Ja, exakt. Ja. Tillbaka där. Köttet är baka. Bäst är snabbt. Nej, men jag tror vi andra har inte sovit så jättegott. Ni alla hör det. Nej. Det går bara tänkt och funderat. Det är alltså. I sista morgonen. Jag är så nervös. Jag har inte sovit någonting. Jag har spelat ut varenda scenario i mitt huvud. Och jag har inte landat riktigt i vad jag ska göra. Det har varit jobbigt att ljuga för folk man alltså, tycker om. Jag vaknade tre gånger och så fort man liksom börjar, man bara, nej, börja inte tänk, för då kan man inte somna om. Jag vet ju att jag är förrädare och har mycket säkerhet med mig. Samt som det slog mig när jag la mig igår, att vad är det som säger egentligen att jag kan lita på Katja till 100%? Jag har suttit och funderat på varför jag är kvar. Vad har jag varit för nytta och till vem? Men jag vill lita på Katja och jag tror att min slutsats efter natten är att vi förhoppningsvis står där i finalen. Men i finalen då, ska de rösta ut en person så som de alltid har gjort och så är de andra fyra som är kvar? Ingen aning. Vet inte. Det vet vi inte. Nej, spännande. Tillsammans. Men så borde det vara. Vad tänker ni då? Jag känner så här då. Det är Hasse. Vilka som än är förrädare här så har ni inte gjort det något bra. För att man har kunnat sätta igenom vilka ni skulle mörda. Vilket har lett till att jag har varit jätteförsiktig. Så jag kommer att verka hårdare idag så att ni vet det. Okej. För nu kommer inte jag bli mördad i natt. Nej. Men du kan bli utröstad. Det kan jag bli. Ja. Jag tror att de som är trogna här har tagit sig så långt för att man inte har... Det där är ju en grej som en förrädare skulle kunna säga ju. Mm. För att verkligen låta som att man inte är förrädare. Ni som är förrädare har gjort det jättedåligt. Det är väl väldigt hårt eller? Ja, men hon vill väl låta så självsäker då, ja. Liksom. Men hon menar att de har röstat ut bara folk som är hot. Ja. Till exempel Lukas då. Ja, exakt. Sen start, de började direkt. Ja, de började direkt. Ja. Hot efter hot. Gå på. Man har inte sett för ett hot för de som är förrädare. Och det är därför vi alla är. Ja, så att, och jag vet ju då att jag är trogen. Så när jag sitter här och tittar på er fyra så ser jag ju två förrädare. Det är bara liksom, vem är de? Åh fan. Nej! God morgon kära spelare. Här kommer allting lite så här. Så. Ja. Han har någonting i görningen hela tiden. Ja. God morgon. Nu är det så här. Vi är framme vid det sista kapitlet. Och ikväll kommer allting att avgöras. Vi har en riktigt spännande dag framför oss. Kommer först ha ett supercoolt uppdrag som är värt 100 lax. Sen är det dags för rådsalen, där 5 spelare kliver in och 4 kliver ut. Och efter det... Och så bara en sak att vinna. ...så blir det den avgörande spurten. The end game. Jaha. Och där vinner de trona så delar de ju. ...eller vilka som vinner hela spelet och får åka hem med fickorna fulla med cash.
Så för er, alla här, gäller verkligen att tänka till. För vid det här bordet så är det någon eller några som ljuger för sin egen vinning. Med dessa ord önskar jag er alla en fortsatt underbar morgon. Arrivederci. Jag har redan tänkt på hur många scenarier som helst om hur det här kan sluta. Det kommer kännas lite surt att jobbat så här hårt mentalt och sen ja, misslyckas precis vid slutet. Absolut, hon har kämpat som förälder hela tiden, men jag har ju också kämpat för mitt liv. Och vi har ju en uttalad plan. Nu hoppas jag bara att hon kommer vilja hålla sig till den. Vi som är trogna, vi kan inte vinna ensamma, utan då vinner vi som grupp. Och det tycker jag skulle vara kul. Om vi är trogna ska hålla ihop. Vi måste ta hem det här. Tror ni att Gago hade som, att produktionen sa det? Vi tänker att du säger arrivederci varje gång du går ut. Eller tror du han gjorde det en gång och så blev det en grej bara? Det tror jag. Ja, det tror jag också. Att natten var blev en grej. Än de andra nätterna. Alltså jag känner nästan så här, fan, det var fan skönare att ligga och vara på väg och bli mördad. Jag tycker att det går ganska bra att vara förrädare. Nu gäller det ju bara att ha några allierade som är trogna. Alltså, jag vet att du är inne alls. Och jag vet att Katja inte är. Och jag kan svära på mitt liv att jag inte är. Jag har listat ut att ni är här. Ursäkta, jag ska inte störa. Jag ska bara ta en kopp kaffe. Och poängen var väl att du skulle störa? Ja, och shit. Ni har inte börjat än. Nej, men jag kommer tillbaka. Det är ju väldigt märklig stämning just nu. Alla försöker analysera minsta lilla rörelse hos varandra. Det var någonting väldigt, väldigt konstigt med Olivia. Har ni tänkt på det, vilken makt förrädarna har nu? För det Nicky sa nu, det är lite plantigt. För det kan ju... både Claudia och Claudia kan ju berätta för Katja och så kan de säga till de andra, vet ni vad, Nicky var så jävla aggressiv på att få ut Olivia. Och så kan de vända det. De kan ju styra det här hur fan de vill. För de är en, nästan en majoritet. Det handlar om att få med någon annan svag över. Och det kommer ju vara Olivia säkert. Vet, Olivia är ju 100% på deras sida. De är ju fan 3-2. Så det, och Nicky verkar också vara lite mer. Nicky och Claudia verkar ju så klicka. De verkar ju... Det är klart att en förrädare vinner det här. Det är ju, har man ju redan listat ut liksom. Det måste vara så. Livias attack. Vad kände du när hon gick på sådär? Men jag känner att hon är väldigt på nu. Hon är väldigt offensiv. Hon pekar ganska mycket på dig, kan jag säga. Hon pekar på mig, ja, det är klart hon gör. Hasse skyller på Olivia. Olivia skyller på Hasse. De två är förrädare. Det är klart de skyller på varandra. Och så är det helt fel. Det är inte ett jävla rätt. Du kan lita på mig. Det kommer att se sen. Jag skulle aldrig sitta här och säga det, för att det kommer ju avslöja sig. Katja och jag har ju tänkt lika genom hela spelet faktiskt. Henne litar jag nog mest på. Och skulle hon vara förrädare, då är jag ju så blåst. Sen du och jag, och sen så litar vi på Claudia. Ja. Och så röstar vi på samma person. Hon har ingenting att förlora på att rösta ut en förrädare. Hon har allt att vinna på att rösta ut en förrädare. Ah, det var jättejobbigt att sitta med Hasse. Jättejobbigt. Det är så här, en sekund är jag superglad, sen är jag så här, superspallig och sen är jag superledsen och på väg att bryta ihop. Men det är ett spel. Och det är en roll man spelar. Hej. Nej, kom. Ta en stol. Det kan vara oss. Så här är det. Jag är 100. Det är Hasse och Olivia. Det är inte vi. Och jag kan svära på... Alltså, vet du vad jag glömmer av ibland? Nej. Att där, de sitter ju här inne och är verkligen 100% oveta. Alltså, att, för oss är det ju bara ett program. Ja. Du vet att de sitter där nu och... Ja. Hon bara, jag är 100% säker på att du lever. Och de två sitter där och måste ljuga. För det är så sjukt att det är... Man glömmer av det, du vet. Ja. Tänker bara att det är en bra serie, typ. Ja. Det är ju... De är ju så jävla ovetande. Ja. Det är ju läskigt. Man bara ljuger hela tiden. Det är 10 dagar i sträck. Men det är alltså inte så som Jonas. Men det gör ju Kalle också. Ja. Han ljuger ju varenda jävla gång. Ja. Jo, men vi har ju inte ett kamerateam upp i röven liksom. Nej, grejen är att folk, det är ingen serie. Det är utan jag bara gör så. Ja. Du ljuger ju för dig själv med. Så som när vi sa vem är det som har fisit. Kalle sa att det var du. Ja.
Visste då jag var det ju jag. Det men sen vid det runda bordet. Då så sa ju du. Då skrev vi ditt namn. Då röstade vi på dig. Ja. Det är smart. Är det vårt runda bord? Ja. Då åker allt ut. Alltså de här samtalen är sjukt avgörande. Det är liksom nu eller aldrig. De vill skicka ut varandra av en anledning. Mm. För att den sista av dem som står kvar vinner alla pengar. Samtalet med Nicky gick ju jättebra. För att det var ju hon som drev det samtalet. Med sin gameplan. Det är så jävla bra. Hon viskar det för hon har precis kommit på det att det är... Man vinner ju pengar, vet du. Det är tydligen lite cash i slutet. Det kan vi ha. Ja, ikväll kommer någon vinna. Ja, exakt. Det är final. Det är inte någon. Så jag håller med. Sen är det upp till er om ni också alltså, vill tro på det jag säger. Men jag säger bara att jag vill inte att någon jävla förälder ska vinna. Det är så glasklart. Nu gäller det bara att nej, det är så bra. Det är så jävla coolt. Inte Katja. Det är så du ser ja. Inte Katjas min hon. Nej. Nej, det borde hem. Förrädare är bajs. Man måste känna sig så korkad efteråt alltså. Exakt. Nicky på det måste känna bara vad fan. Ja. Men det är det jag menar, där sitter de och ja, det är så lätt för oss att säga på andra sidan. De har ju ja fan det där är ja. Ja. Nej, det är sjukt. Men får jag bara säga en grej? Pissa på katten. Nu kollar vi på det här. Kan inte ni skriva om vi vill att... Tänk om vi alla tre hade varit med. Tänk om... vilken jävla djungel det hade blivit. Ja, tänk om en av oss hade varit förrädare om man är med i ett sånt här program. Fy fan. Okay. Jag hade åkt ut först för jag hade fått panik. Jag är men... förrädare då och ni är trona. Och så, ja. Då hade jag suttit så här. Nej. Fan dåligt. Så bara, är du förrädare? Nej. Jag är... Titta mig i ögonen. Det hade blivit väldigt bra tv, tror jag. Så. Säg att du är trogen. Jag är. Att jag är trogen? Ja. Ska jag spela trogen nu? Ja. Nej, är trogen. Du är trogen. Ja. Jag vann spelet. Ska ju inte vara med i Valgrens värld istället då? Jo. Så peppad på det här också. Sista uppdraget. Och nu gör vi det här. Nu kammar vi hem så mycket pengar som möjligt. Nu offrar vi oss för laget. Man vill inte dra in en massa pengar om det är någon i slutet Vinska. Som är en förrädare. För de har ju kämpat med de här uppdragen och sen bara vinner en förrädare. Sista chansen att få in lite mer cash. Nu kör vi. Nu. Hoppas den här går rätt snabbt. Eller? Ja, ja. Det är inte... De gör ju minst 250 meter i timme, tror jag. Du, hoppas den går fort då. Du älskar fiplar. Ja. Och hoppas den går snabbt. Okej, spelare. Välkomna till sista uppdraget. Och sista chansen att dra in cash till vinstpotten. Och eftersom det är sista uppdraget så tänkte jag att vi skulle gå out with a bang. Okay. Oh, vi ska spränga något i ja, spränga saker. Mm. Där ute har ni tre fraktlådor och i två av dem så finns det 40 000. Och igen 20 000. Så totalt 100 000. Det är riktigt bra med cash. Ja, det är bra. Det finns ju ett problem. I varje låda så finns det en sprängladdning. Era uppgifter är att hitta koderna och desarmera bomberna. För annars så blir det kaboom! Så va? Ni ska dela upp er i tre grupper. Han är lite söta. Två stycken som är detektiver. Tänk att han har rånat en bank. Dessa två ska bege sig till biblioteket. Eller har han för att lösa koder. Var en bankrånare? Koderna ska sedan förmedlas till en annan. Han är ju gammal kriminell. Ja, men jag vet inte vad han var. Värdetransportrån. Var det här med värdetransportrån? Jag vet faktiskt inte. Ja, det var så att Visste du inte att han är för detta? Han är skådis, det vet jag. Ja. Han har gjort en film, det tänkte jag. Han har säkert gjort. Jo, men det är det vi menar. Då var han rånare i den filmen. Ja, men han har varit kriminell på riktigt. Ja, det har han. Ja, jag är du helt säker? Mm. Jaha, det visste jag. Jag visste inte det. Nej. Men är ni säkra på det? För, ja, det är hela hans livsstory. Jaha. Ja. Jaha. Det är som Zlatan liksom. Mm. De stressdåliga som ska desarmera bomberna. I sista momentet av tävlingen ska också en modig spelare bege sig iväg med flygplanet och hålla utkik efter den sista koden. Men personen i planet kommer bara att kunna kommunicera koden
med papper och penna. Och det gäller att vara pricksäker. Annars smäller det. Har ni förstått vad ni ska göra? Vem, okej, okay, detektiv. Vem känner Simona då detektiv? Jag är inte detektiv. Koder och sånt där, det kan jag säga redan nu att det är... Du är ju smart. Vågar du ge mig det uppdraget? Ja, att vara det? Men tänk om du och jag. Ja, vi sticker. Ja. Vi kör. Mm. Jag tror att jag kommer göra mig bäst i flygningen. Mm. Okay. Och ni är stressdåliga som far. Ni är stressdåliga. Okay. Vi har beslutat oss. Ni har beslutat. Mm. Nu kommer det vara så här. Den första lådan så har ni 5 minuter på er. Den andra lådan har ni 10 minuter på er. Den tredje lådan har ni 15 minuter på er. Har ni förstått? Mm. Allt jag känner är att vi måste klara alla boxar. De här 100 000 som vi kan vinna. Vi måste ha allt. Okej, okay. Vi kör så det smäller. Inte. Varsågod. Hasse och Claudia kom. Hasse och Claudia kom. Vi här kom. Och så Oj. Ja, då har vi öppnat den första väskan. Det är 4 sladdar som vi ska klippa med en tång. Först är den grön, sen är den röd, sen är den vit och sen är den blå. Kom. Och det vi ser här då, så meddelande att det står klipp i rätt ordning. / Johan Le Carré. John. Så säger det. John Le Carré. Det är ett franskt namn. John Le Carré. Ja, Le Carré. Le Carré. Johan står det nu va? John. Ja, ah, ja. Här är ju. Men det är så stressad. Så Peter här nu. Johan Fläskkarré. Det står Carré. Okej, nu måste skynda. Ja, det är det. Tiden går. En väldigt fin bomb ju. Det här kommer bli lite konspirerat. Ja, det är... Kommer jag kissa på mig på sig? Här. Vänta, vi har en bok. Vänta, vi har en bok. Här, ja. Böckernas bok. GT, sidan 198. Gamla testamentet 198. Då ska vi gå till... Böcker. Vi kan hitta gamla testamentet. Jävlar, 5 minuter. Det här var inte rätt. Här är gamla testamentet. Nya testamentet, sidan... Vi har någonting på gång här. Stay tuned. Vi har ingen aning hur lång tid som har gått. Man kan bara försöka gissa sig fram. Man tittar på den där lådan hela tiden att snart smäller det där borta. 66. Säg här, vänta. Grönt är nummer 1. Första är grönt. Taget, vi klipper den nu. Vi får läskigt. Även inte på riktigt. Mm. Vit. Vit är nummer 3 står det va? Vänta. Vänta, gör ingenting. Vänta. Gamla testamentet 696. Okej, vad sa du? Vit är sist. Vit är sist. Vit är den sista färgen. Ja, det är taget. Oh my god. Nu, jag tror att det handlar om några sekunder. Vad tiden går nu. Det känns som att jag ska springa sen eller något. Kom igen. Vi har oss på gång här. Ja, snälla skynda. Jo, men det måste jag ha gjort. Tiden måste ha gått, va? Ja. Ja. Vit. Vit. Vit är... På snoppen. Nummer 3 står det, va? Vänta. Kom vi. Gammal som vänta, 696. Vit är den sista färgen. Så om de har nästa färg så är det ju klart. Oh my god. Nu, jag tror att det handlar om några sekunder. Ja, kom igen. Känns som att jag ska springa. Borde de inte bara testa den om de inte är in? Kom igen. Jo. Vi har oss på gång här. Ja, snälla skynda. Här, sidan 37. Röd. Oj, vad bra smäll. Ja. Fan också. Då måste vi greja de 2 andra lådorna. Grejer vi inte dem, då är det fan inte mycket pengar vi har tagit hem idag. Lyssna, det är en till bok. Jag tror den är den röda tråden i Jules Vernes verk. Alltså Jules Verne, det är ett franskt namn. Uppfattat, den röda tråden i Jules Vernes verk. Koden är på 7 bokstäver. Siffror eller bokstäver. Kom. Roden, jorden är... Röda tråden. Jorden är röd. Eller här! Är det den här? Jorden. Ja, den måste jag. Vadå, jorden är rund, va? Vänta, vi har jag konstaterar det bara.
Nej, varför kom de fram till det? Jag är i tresiffrig kod. Mitt andra tal är 4 gånger större än mitt tredje tal. Mitt första tal är 3 mindre än mitt andra tal. Och det här är jättejobbigt. Ja, vi håller på. Vi ska läsa en kod här. Yes. Jättebra, tack. Hade jag fått den där kartan och haft oändligt med tid, då finns det en risk att jag inte hade kunnat läsa det. Är det inte 90? Kolla. 6 gånger 10 är 60. Men nu visste jag att vi hade tidspress. Och att vi bara var tvungna att fixa det här för att få in mer pengar. Det där, 8 gånger 4 är 24. 5 gånger 3 är 15. Matte under stress 8 gånger 4 är 24. Är ett vinnande koncept, inser jag. Mm. Nej, 8 gånger 3 va? 18. 18 gånger 2, det är 36. Okej, okay, lyssna noga. Va? 1, 4, 1. Nej. Ja, taget på. 1, 4, 1 va? 3, vad säger de? 4, 1, 4. Ja, vi har skrivit in det. 2 tomma rutor kvar på. Men har de 5 siffror? Har de 5 siffror? Ska det vara 7 siffror eller 5? 7! 7 siffror ska det vara. Och vi får inte skriva fel, för vi har ett försök. Okej, okay, lyssna nu på koden. 1, 4, 1. Vad händer då? Ja, 3 första tagna. 9, 0. Kom igen nu då. 3, 6. Då testar vi. Det kommer funka. Vi klarar det! Ja! Fan vad gott. Det var snyggt ju. Jag såg det. Fan. Yes! Bra! Okay, 40 000. Jag drar. Snabba cash! Ska han flyga? Hoppa på planet, vi drar. Yes, vi har uppnattat. Ja, då har vi öppnat väskan. Nu står det ring och sen ett nummer. Vi behöver en kod till en telefon. Toppen, tack. 6 stycken siffror är den här koden då till telefonen. Alltså lösenkoden, kom. Men jag tror att flygplanet måste komma upp i luften först. Ja, jag tycker att det är någonting med planen. Fan. Läskigt. Tänk om Katja hade kört i fan. Hon sitter och har aldrig kört ett plan innan. Tredje personen ska köra ett plan. Det är det jag vill ha. Tittar. Och nu gäller det för Katja att lokalisera koden och sedan kasta ut den ur planet och sikta på slottets pool. Om hon misslyckas försvinner pengarna. Va? Sa du? Hon hoppar ur planet och landar i poolen. Ja. Nej, kasta. Nej, jag ska kasta ut det. Där ja. Kaboom. Ser ni planet? Ja, vi ser planet nu. Bara inte Katja slänger det här i skogen eller sjön, för då är vi helt körda. Vi vill ju verkligen maxa den här potten. Var han tvungen att testa i poolen? Ja, om hon missar poolen så är det kört. Ja, det är ju mycket för... Oj. Men det är inte lätt att sätta den. Nej. Jo, satte de va? Där, det plaskar där. Jävlar! Nej, men på kanten. Träffsäker är jag. Inte alltid, men ibland. Kom. Det går det. Ja, planen paddlat någonting i poolen. Kom. Kom bara inte. Hasse är i poolen, kom. Han har tagit det från andra sidan. Hasse. Nej. Så dyker han. Han tar det. Hallå, jag har någon typ av... kod här. K. 2. Jag har tagit 2. Nej, K som i Kalle. Ordet är kaboom. Så ordet är kaboom. Det är en gammal telefon. Fast det är sån här sifferkod som man hade på gamla stenålderstelefoner. Jaha. K. 5. A. B. O. O. M. Så. Ja, det är taget. Vi är inne i telefonen och ringer numret nu. Vi återkopplar så vi får mer info. Och klarar de det? Mm. Nu är han. Ja, Janne. Drago. Janne. Drago Spring och AB Max. Hallå, vi vill att du stoppar bomben så att den inte sprängs. Jag fixar. Jag klarar det! Yeah! Alltså, go alltså! Jag fixar. Jag fixar. Tänk att Nicky är hon är en riktig rånare. Jag vill så gärna att du stoppar bomben nu. Ja. Jag fixar. Exakt.
lilla konto. Bra jobbat, Daniel! Min krigare! Tack så mycket. Baddar energi! Jag kan bara... Var det kallt? Ja. Förstår det. Alltså det här gick ju kanonbra tycker jag ändå. Två full pot. Det betyder att ni har dragit ut 80 lax. 80 lax. Totalt så har ni 327 000. Men... Hasses insats är värd minst 3 lax. 330 000! Och så hoppar han igen nu. Nu då? Han hoppar i poolen. Så jag tänkte så här. 10 000. Gaggo Spring och Bax AB har två bomber kvar. Vad säger ni? Ska vi spränga dem? Ja! Ja! Okej, då var det dags. För Gaggo Spring och Bax AB. Okej, så här! Åh shit, vilken smäll! Spräng dem. Oh my god! Grym kämpat. Nu tycker jag ni går och svidar om. Så ses vi i rådsalen. Arrivederci. Ja, det blir rådsal direkt. Helvete. Plocka bort det. Så bra. Exakt samtidigt. Vad är det? Illuminati. Anton. Vad fan vad sjukt det var. Sprutade du? Precis när jag drog i den. Så fes, alltså han visste inte ens att jag skulle dra i den. Illuminati som in i bomben också. Vänta, Illuminati igen. Wow! Ja, nej, inte den här låten, jag kallar inte det för feeling. Ja, TikTok. Jag lovade mig själv, det här är en lek. Mm. Bli inte känslomässigt engagerad. Nej, det är en lek. Hur gick det med det? Och så gråter han. Och sen fight med det. Jag säger när jag sänker all fyra. Jag lovar mig själv att inte ta det på allvar. Jag får mig bara ta en butterfly. Ska du ha te eller kaffe? Kaffe, jag sagt. Ja, då ska jag bara göra så här, så ska jag hälla upp lite kaffe till det. Nu är det jag som efterlys. Ha det! Jag tänker att jag ska prata med alla innan runda bordet och bara få höra deras tankar. För det är såklart jätteviktigt för mig. Vad bra. Att få veta vad de runda tänker. Bordet? Nej, det kommer vara endgame. Det är jätteviktigt för mig att cementera Olivias tillit till mig. Alltså, det är så brutalt. Ja, men då är det ju då är det ju som vi säger, de kommer ju slå ut Nicky nu eller Hasse. Alltså Olivia är ju på deras sida, så de tre kommer ju besöka. Alltså om Katja gör så att Olivia inte råkar ut, ja, då kommer ju ändå då kommer det vara rättfärdigat att hon har lurat henne hela i tiden. Fattar du vad jag menar? Ja, så ja. Katja spelar ju alla kort rätt ifall hon får med sig Olivia. Ja, så här är det. Får jag bara spå fram där. Katja, Claudia och Olivia röstar ut Hasse. Gissar jag. Ja. Jag ser bara framför mig att han har sett det på TikTok och så vill han spela smart. Jag bara ser det framför mig. Nej, men jo, jag, det behöver inte ha med, men jag vet ju i slutet. Men tror ni inte att Katja sviker Claudia sen då? Och så är det... Jo, ja. Så kommer det nog vara. Jo, men det såg vi ju på TikTok. Det har inte jag sett. Man ska spela smart. Jag kan förespå för att... Ta bort det har inte jag sett. Jag är rätt smart för jag kan tänka mig att det blev så här. Nej. Ah, skitsamma, ta bort det antal. Vi kör på. 23-31. Det är så här, du bara... Vänta lite, jag får bara spå din framtid. Blundar du? Jag tror... Och så har jag sett allt. Ah. Nej, men det har jag inte sett. Jag har bara sett sagt. Jag litar på dig. Jag litar på dig. Och skulle du skita sig att Hasse inte är förrädare, vad gör vi då? Då är det Nicky och Claudia om det är Hasse. Det är såklart. För jag vet vad jag är. Du vet vad du är. Mm. Och då får vi ända in i slutet. Ja, du och jag ska vinna. Du vet, det har vi sagt hela tiden. Mm. Nej men fy fan! Alltså det känns som det verkligen har skett en förändring i Olivia liksom. Mm. Oj! Alltså, för mig var det beteendet i morse som kändes så här. Okej, hon... Alltså det kändes också lite sånt här desperat. Ja. På riktigt. Jag menar det. Jag har din rygg. Detsamma. Glöm inte det. Vi kör. Jo, men det är det jag menar. Katja tror jag är smartare för hon säger, på riktigt, jag har din rygg. Då tror jag hon menar med att jag ska få med dig så du inte åker ut.
Du ska vara med och dela på de här pengarna. Fattar du vad jag menar? För då är hon ju, då spelar hon, även fast hon har ljugit för henne så har hon ändå fått med henne till finalen. Ja. Hon har inte fått, hon, Olivia har såklart spelat sitt eget spel, men nu slutar med det. Men hon kommer ju inte få en spänn om hon skulle stå kvar där sist. Och det är bara förrädaren som får pengar. Alltså antingen om det bara är trogna kvar så delar de på pengarna. Om eller om förrädaren vinner så vinner ju bara förrädaren. Ja, det är så det. Hon får inte en spänn om hon är kvar med Katja. Ja, eller så kan det vara så att Olivia har ryggproblem. Mm. Just det. Jag har ja, att Katja också har ryggproblem. Jag har exakt lika. Jag har din rygg. Jag har din rygg. Vi kör. Exakt samma. Vi går till naprapat tillsammans. Naprapat. Ja. Ja, så skulle det kunna fan vara. Att Katja sitter i en sån naprapat-jury. Istället för då tänkte att det kommer in 500 naprapater gånger ja. Och så ska de göra naprapatryck och så ska de bara, ja, du går vidare. Helt blown away alltså. Vilken jävla naprapat. Vilket program. Det kommer in sån så. Jävlar. Bagge sitter där. Åh, jajamän. Underbar teknik. Underbar. Jag pratar väldigt mycket med Katja och Claudia. Vi tre har väl ändå känt att vi de ska ljuga om att de är naprapater. Ja. Man ska hitta vem naprapaten är. Jag är inte naprapat. Och så knäcker nacke efter nacke. På nätterna, ja. På nätterna. Förlåt, nu tar vi det här långt. På nätterna istället för att mörda. Ligger de och sover så bara... Och springer de ut med masken. Och så sitter de så här. Runt det där bordet. Jag tror Nicky är naprapat. Jag tror verkligen. Han sitter som en nackstöd så. Jag är helt säker på att det var du som var inne och knäckte mig i natt. Ja. Och då sitter du uppe på vinden och är såhär, vem ska vi knäcka i natt då? Och så Nicky sitter i en synk. Jag lovar, jag är inte naprapat. Jag är verkligen inte det. Troende för varandra. Kom. Jag har inte hunnit. Ja, kom. Okej. Vi försöker prata. Okej. Jag hoppas verkligen att vi tar hem det. Nej, men nu är det då som vi är. Är vi alla tror. Ja, ja. Jag är det. Du är det. Ja. Då kommer det hända. Ja. Alltså, det blir jävla bra. Ingen av oss blir. Nej. Han ser först. Och sen jag hoppas vi kan hitta på varandra. Det hemskaste är ju att de tog där en massa cash. Och Lira har fått en spänn. Men då får de ju swish eller någonting. Det är ju jättetaskigt verkligen. Ja. Går ni med? Det kommer ju vara du och jag som slutar. Som måste ta ut. Jag måste ta ut. Okej. Det kommer vara jobbigt. För det kommer ju stå någon där som har litat på oss. Det kommer vara jobbigt. 100% säker. Ja, du sa det i morse. Du sa att du kan svära på det. Så att... Jag kommer att rösta på Hasse. Jag vet att Hasse är förrädare. Alltså jag kommer fira det här. Fira. Jag vill ju gå på Olivia, men jag vill inte gå på Olivia vid runda bordet. Utan runda bordet vill jag bara foka på Hasse. Sen efter det så vill jag foka på Olivia. Vad sa hon? Hon tror att det är du. Hon tror att det är jag. Mm. Det är deras strategi. Mm. Få ut mig. Och du tror att det är hon och Olivia? Ja, det tror jag. Alltså Hasse, jag är så förvirrad. Nej, det är enkelt nu. Det är inte det. Det är inte enkelt i mitt huvud. Jag spelar förvirrad och jag är förvirrad. För att jag gillar Hasse. Men jag har inte bestämt mig. Så sjukt. Är det sjukt att vid frukosten så var de så här, de enda som inte har fått några röster på sig är Claudia och Katja. Och ändå så... Går hela dagen åt att... Du röstar på de andra. Ja. Alltså de är så skickliga. Ja. De har ju fått alla att aldrig någonsin rösta på dem. Det är helt galet. Ja. Hur kan det vara så vid frukosten att de säger så här, ni är de enda som inte har fått röster, det måste vara ni. Ja. Och sen bara, nej, på Hasse. På Hasse. Ta dem nu. Ja, men någon misstanke om någon av dem borde det vara åtminstone. Ja, exakt. Ja. Att de inte ens har om någon av dem. Eller hur? Okej. Hemligheter och lögner. Vänskap och allianser. Det finns nu två förrädare kvar i gruppen. Och de trogna är tre. Så de har all möjlighet att rösta ut en förrädare. Ni fattar själva vilken rysare det kommer bli vid det runda bordet. Åh, fy fan. Förstår ni vad mycket det är här efter inför det här?
runda bordet när man sitter där. Och... Mm, det. Hemligheter och lögner. Ja, vänskap och allianser. Det finns nu 2 förrädare kvar i gruppen. Och de trogna är 3. Så de har all möjlighet att rösta ut en förrädare. Ni fattar själva vilken rysare det kommer bli vid det runda bordet. Vi är ju 3 personer som har litat på varandra. Det ska man komma och tänka på. Nickes klänning. Mm. Kommer hon den här trenden som var? Vilken färg är den? Ja, är det inte lite lik den? Är den lik den? Kanske inte är. Ja, det är lite samma färg. Den är blå alltså. Den är ju såklart blå. Mm. Lila, tycker jag. Tycker du lila? Ja. Men jag tycker blå. Den är blå. Hur länge? Och det enda jag kan hoppas på är att de andra 2 fortfarande litar på mig. Det finns ju en UK-variant av det. Ja. Men det är därifrån det kommer. Eller, ja, det eller Australien. Vad sa du? Ja, det här det är originalet. Alltså UK. Jag tror det är UK. Eller Australien. Jag är taggad. Jag är spänd. Men alltså jag känner bara, bring it on. Det reagerar på det. Jag fattar inte ett ord av det. För the förräder is going down. Det var lite så. Det är avgivet. Välkomna till rådsalen. Tack. Och ert lilla favoritbord. Här inne har samtalen varit känsliga och skarpa. Nu är ni här för sista gången. En av er ska förvisas. Och den som får flest röster kommer få lämna finalen. Och missar the end game. Nu när det är sista chansen, då vill jag verkligen att ni släpper på alla tankar, inga hämningar. Ordet är fritt. Vi ses om en stund. Mm, det här blir spännande. En sak som är lite märklig. Det är ju att här är, vi är 5 personer här inne. Och vi är alla övertygade om att 2 är förrädare. Mm. De har en fördel. Därför att de 2, de kan prata med varandra. De kan naturligtvis bestämma sig för vem de ska rösta på. Mm. Allt de behöver göra är att övertyga en av de trogna. Så är de hemma. Mm. Och eftersom jag vet att jag är trogen så sitter det framför mig varannan person är förrädare. Mm. Jag vet också att 2 personer här inne har försökt övertyga andra om att jag är förrädare. Och varför skulle de 2 göra det? Men jag känner ju fortfarande att jag har tittat efter det här förändrade beteendet. Du gick ut ganska hårt i morse. På frukosten. Det ställde mig lite frågande till situationen. Jag visste att det skulle bli massa frågetecken. Men jag har spelat det spelet ärligt från början. Och jag kommer vara inne i slutet. Mm. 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 Jag är lite orolig. Det är jag faktiskt. Jag tänkte på en annan sak som hände idag. När ni 2, när vi hade samtal med varandra och så ni 2 går iväg och vi 3 sitter. Olivia var jätteangelägen om att få prata med Claudia. En av de 2 där uppe var förrädare, det är jag säker på. Och jag tror inte att en trogen skulle vara superangelägen att prata med en förrädare bara för att pressa den. Men Olivia skulle kunna göra det. Och då, vem var det som absolut ville ha det här samtalet? Det var ju du. På ett sätt kan jag förstå hur de tänker. Så jag förstår att fokuset flyttas till mig. Jag kan säga så här, varför tog med dig Claudia direkt? Innan du kom Hasse så pratade vi om att det skulle kunna vara du. Mm. Och Claudia kom sist. Och jag kände att jag måste prata med Claudia om det här. Mm. Nej, men, min förvirring kring det har väl varit att jag var så 100% inställd på att det var Janne.
Och när det inte var Janne så kände jag så här, fan, tog vi fel? Var det Hasse? Men jag vet ju att en av er ljuger. Det är jag övertygad om. Det är inte jag övertygad om. Nej. Oj. Det är så. Jag orkar inte. Stämningen alltså. De kommer ju ingen vart nu. Det är liksom en så här, det blir en så här conflicted alltså feeling. För att jag vet vad jag ska göra. Men sen så blir det också det att känslorna tar över. Oh, nej. För mig finns det två val här idag. Antingen blir jag utröstad. Eller så röstar vi ut en förrädare. Fan Katja, håll ihop nu. Nej, mindfuck. Alltså det här är på riktigt. Alltså riktig, riktig mindfuck. Jag vet inte om jag kommer klara av det. Jag tycker det jobbiga är att jag vet vem jag är. Precis som alla andra trogna här vet vem de är. Det känns som att du också tycker att det är väldigt viktigt att säga att du är trogen. Alltså jag tycker du känns lite desperat nu. Ja, du sa att du svär på att du tror att det är han. Har du sagt att du svär på det? Det kommer du få ångra. Får vi se då. Och lägger din röst på mig så är den bortkastad. Det svär jag på. Hon sa att hon svär på att hon tror att det är han. Det måste hon få säga. Okej, spelare. Jag vill att ni skriver namnet på den personen ni vill förvisa på brickan framför er. Reaktionen efter det. Och den som får flest röster nu. Kommer få lämna finalen. Varsågod. För mig är allting klart. Jag vet exakt vem jag ska lägga min röst på. Planen kommer gå som den ska. Jag och Katja är helt överens om det. Vad är de överens om då? Är det Hasse eller? Jag har litat på Claudia. Jag vet inte om hon är förrädare. Men om det... Alltså, men Nicke är ju 100% säker på Hasse. Ja. Och de vet ju om att Hasse är trogen. Så de borde ju skriva Hasse båda två för att få ut Hasse. De sa Hasse först och sen Nicke, tror jag, va? Att det var deras plan. Ja. Ja. Så de borde ju skriva Hasse. Nu han borde det vara Hasse som åker. Det vet jag inte. Era röster är nu låsta. Och det är dags att ta reda på vem som får lämna finalen. Nicke. Vem vill du förvisa och varför? Det här är en person som jag... Hela min magkänsla och hela jag skriker att det måste vara det. Du är så extremt tuff på alla sätt och vis. Men jag tror att du är även jävligt tuff i det här spelet. En röst på Hasse. Den är ju värdefull den rösten också. Ja. Nu när det är så få. Det här måste bli rätt nu. Och jag har nog aldrig... tyckt att något har varit så jobbigt som det här. Jag hoppas att du har spelat det här så jävla bra som jag tror att du har. Är det inte Nicky i alla fall? Nej, Hasse. Min röst går till Hasse. Två röster på Hasse. Alltså, de är... Varsågod, Olivia. Katja, grymma. Alltså. Megångest för att hon kommer säga Hasse. Jag hoppas att det är rätt nu. Klockan är halv. Ett. Så därför kommer jag tyvärr att lägga min röst på dig. Två röster på Hasse. Hasse Aro ute. Ja. Hasse, vem tänker du? Ja, till skillnad från er så tror jag att jag röstar rätt. Olivia tar han, va? Jag tycker det var fantastiskt häftigt att träffa dig. Du är en fantastiskt häftig människa, tycker jag. Och därför tror jag att du är en väldigt bra förälder, så jag röstar på dig.
En röst på Olivia, tre röster på Hasse. Varsågod, Katja. Inte en förälder fick en röst. Nej, de är så vassa alltså. Det är helt otroligt. Ja, jag är imponerad. Och nu kommer ju Hasse veta att det är Katja. Varför? De har ju lovat varandra. Att jag tror att du är den smartaste personen i den här rummet. Och jag tror att du blev rekryterad. Jag tror inte att du har varit i hela. Nej, jag tog det. Hasse. Fyra röster på Hasse. En på Olivia. Det betyder att Hasse, ja, hon kan inte tåla det. Måste lämna spelet omedelbart. Varsågod och kliv fram. Just det. Är det något du vill säga till dina kära medspelare? Jag har haft väldigt kul. Att få vara med i det här spelet så länge tycker jag. Och få lära känna er. Otroligt häftigt. Jätteunderbart. Lycka till i fortsättningen säger jag till er. Och nu vill vi veta, är du en trogen? Åh, alltså det är så bra! Förälare? Åh herregud, det är så bra. Jag är trogen. Två av er kommer bli jättetufft i det här spelet. Tack Hasse. Tack. Okej, okay, Olivia nu också då. Olivia bara, hon fattar ju nu, okej. Okay, nu är ju Claudia eller Katja. Ja, någon av dem två är ju förrädare. Ja, nej. Om inte tror Olivia att kommer tro att Claudia och Katja, eller Claudia och Nicky. Men jag säger det, att hon kommer fatta att Claudia eller Katja är förrädare. Och båda de har ju sagt här, de stod ju i trappan, vi lovar att vi inte är förrädare. Hon kommer fatta att en av dem är det. En av dem är det, så hon kommer ju fatta att de har ljugit för henne. Jag tror Nicky kommer tro Olivia och Claudia. Och Olivia kommer tro Nicky och Claudia. Katja kommer klara sig hela vägen. Katja kommer klara sig, ja. Hälskottet. Kolla. Ja. Hon känns lurad nu, tror jag. Ytterligare en trogen så får lämna. Och jag lämnar er med era tankar. Och så ses vi på The Endgame. Arrivederci. Han bara fortsätter. Det är jättejobbigt. Men, eftersom jag vet att Hasse vet om att det här är ett spel och inte tar det. Så tror jag att det känns okej. Åh, jag blir så trött. Och så ser jag Katja. Katja ser så besviken ut. Och... Men alltså, jag var 100% säker. Åh, de kommer vända dig mot Nicky då. Katja ser så besviken ut på Nicky. Så Nicky kommer ju känna sig skyldig. Ja, för de säger, du var ju så jävla säker. Fan, det är så smart alltså. Aldrig varit så säker i hela mitt liv. Förstår du hur det här får dig att framstå? Jag förstår att det får mig att framstå som säkert största lögnen av dem alla här. Först blir jag helt tagen och sen så... Åh! Och sen är hon som är! Hur många kvar? En eller två? Men är det Nicky eller är det Claudia? Ja. Någon utav dem har ljugit för henne. Det här är så fruktansvärt bra och blåst oss alla. Alltså hon kommer gå hårt nu. Hon kommer gå till Claudia och Katja och bara så här... Säg för fan hur det är nu. Står inte här och ljug för mig. Ja, men hon är helt säker på att det inte är Katja. Hon sa ju, är det Nick? Är det... Ja, är det Claudia eller är det Nicky? Ja. Men hon vet ju om att en av dem, för båda har ju stått och sagt att de är... Hon borde tro att det är båda då ju. Ja. Någon utav dem i alla fall. Ja. Är det två eller en kvar? Jag vill tro att det är en kvar, men... Vem vet? För mig finns det bara ett svar efter det här. Precis! Inför finalen. Är det som att jag skjuter mig själv i foten? Jag tror knappast att jag kommer lita på mig nu. Eller? Ja, de vet ju inte om det är en eller två. De har ju alltid gissat på att det är två. Eller hur? Mm. Ja, de vet ju inte. Nej. Nu vet du stämningen. Hon sitter med en filt. Alltså det är verkligen som att... Jag kommer ta mat. Jag är en tomat, sa hon det. Vad sa hon?
Jag går och tar mat. Jag ska säga mer än förlåt. Alltså jag var 100% säker. Det är en tomat och så går. Jo, men du ska inte känna att det är på dig. Alla har vi ju ett eget ansvar såklart. Ja. Det har vi ju. Det är inte ditt fel på något sätt. Nej, men jag känner att jag var en pushande faktor. Det var jag. Alltså jag har nog aldrig känt mig så korkad. Precis inför finalen. Det är som att jag skjuter mig själv i foten. Jag var 100% säker. Jag vet. Men du förstår också att det här ser riktigt illa ut för dig. Det finns aldrig att någon kommer tro mig nu. Jag var så bombsäker på Hasse. Så det, ingen kommer tro på mig. Alltså det är därför jag känner att jag vill säga förlåt. Man lovar inte och ljuger. För mig, alltså jag är uppväxt med att man inte gör det. Mm. Ja. Alltså att ljuga på det här sättet, konsekvent, det är inte en lätt sak. Och det som har fungerat till min fördel i det här spelet är ju att mina känslor har misstolkats. Men tyvärr, jag är trogen. Sorry guys. Jag är trogen. Lovar du, Maria? Jag kommer bli jätteledsen. Jag lovar. Det har varit skitjobbigt att ljuga för folk man tycker om. Jag är väldigt nära min bristningsgräns. Så det tar precis varenda uns av självkontroll att ta mig igenom det här. Herregud alltså. När Olivia det är jättejobbigt att ljuga för Olivia, för att jag vet att hon litar på mig. Jag måste försöka lösa det här. Men jag vet liksom att för att jag ska spela det här spelet som jag är dedikerad till, så måste jag också ljuga för en person som jag tycker om. Jag har någon känning kring Claudia, men ändå inte. Vad är det, Claudia? Om man tar ut Nicky, då har Claudia vunnit. Att ha varit här under så lång tid och konstant försökt lösa pusslet kring vem det är som är förrädare har varit mentalt utmattande. Och när det blir sånt här extremt bakslag, det får mig att bli osäker på allt och alla. Jag vill fortfarande tro på alla oss. Mm, jag med. Tre. Kan jag göra det? Ja, det är klart du kan. Lovar du det? Ja, 100%. Oh! 100%. Åh, herregud. Jag tycker att det går ganska bra att vara förrädare. Jag är också tacksam att jag inte har varit det hela tiden. För att jag vet nu både hur en trogen tänker och hur en förrädare tänker. Vi kommer ju behöva den. Olivia, I know. Den är jobbigast. Nu dricker vi inte för mycket visen. Det hade varit så synd. Nu är det bara några timmar kvar. Det här spelet är över. Så nu är det bara att hålla mig till min och Katjas plan. Och hålla andan. Sjukt om de vinner detta. Alltså. De har ju 50% av rösterna. Alltså det... ja. Eller vad är twisten nu? Exakt, det är om det händer någonting. Ja, annars är det ju... ja, men de måste väl få över den på deras sida. Annars är det ju jämnt. Ja. Liksom. Shit is about to get real nu. Så säger jag. Vad innebär endgame? Liksom? Vad är det de ska göra? Jag har inte gått igenom allt det här för att stå där på mållinjen och förlora. Jag ska ta hem det här. Jag har hållit mig kvar så fruktansvärt länge. Det har varit jättetufft mentalt. Och där så såklart hoppas jag att jag tar hem det här. Alltså jag vill ta hem vinsten. För nu, jag vet att jag har rätt. Och då känner jag att då förtjänar jag vinsten. Vet hon att hon har rätt? Jag vill stå där. Tillsammans med Katja. Hon menar väl att hon vet att hon är trogen liksom. Oj, oj, oj. Och de står till och med så. Mm. Välkomna till Endgame. Och de har svart på 18 spelare som startade. Är det ni fyra kvar? Ja, just det. Förrädarna alltså, har helt svart på sig. Ja, och stå bredvid varandra. Ja. Alltså, det är ju fruktansvärt roligt. Nu när man vet... Ja. Helvete. Grymt jobbat. Är ni förrädare? Eller är ni trogna? Och så tror ni över det. Ja, det är ni som styr spelet. Ni kan välja att avsluta spelet. Och om alla är trogna, då får ni dela på hela vinstsumman. På 330 000 kronor. Men finns det en eller fler förrädare bland... Ja, det är ett utfall alltså. Att ingen är förrädare. De vet ju inte om, när de röstar ut Hasse och han var trogen. Ja. Det kan ju vara för att alla är trogna.
Kan det vara så? Ja, för att de fick inte döda dem på natten. Då kanske de tänker, åh, vad är det för att vi inte har några förrädare kvar? Förstår du vad jag menar? Han sa ju det. Nu kan ni gå in och säga att vi tror att alla är trogna och då delar ni på vinstpotten. Så det måste ju vara ändå en möjlighet. Fattar du vad jag menar? Ja, exakt. Att det skulle kunna vara så skulle att det är förrädare kvar. Ja, exakt. Ja. Mm. Ja. Där. Låta den eller dem hela vinstpotten. Ni kommer få två val. I skrinet bredvid er så har ni två lappar. Den ena är endgame. Den andra är förvisa. Om ni väljer förvisa, då kommer flamman bli röd. Väljer ni endgame, då kommer flamman bli grön. Väljer bara en av er förvisa, då röstar vi på nytt. Och den som får flest röster blir förvisad från spelet. Och sen så kan ni välja att göra hela proceduren en gång till. Tills det bara återstår två spelare. Har alla förstått? Det var inte solklart var det inte. Mm. Ja. Nej. Varsågod, gör era val. Eller bara vis med korkade. Det kommer bli två utrustningar förmodligen. Tror du? Alla som är kvar är trogna och att jag kunde vara helt säker på det. Endgame då beslutar de sig för att vi spelet direkt och att vi det kommer de inte göra. Vi delar allihopa. Ja, och det kommer de inte göra. Hon sa att hon var säker. Men med den här osäkerheten så kommer det vara otroligt svårt att göra så, för jag tror att det är en förrädare kvar. Antingen en eller två. Och kom ihåg vad jag sa. Det räcker att en av er väljer förvisa och flamman blir röd. Ja. Jag vill att du börjar och ligga. Oj, alla kommer de får se vem. Mm. Hon kommer att ta ett röd förvisa. Mm. Såklart. Jag vill tro att det fortfarande finns en förrädare här. Olivia valde förvisa. Varsågod, Nicky. Jag vet att det fortfarande finns en förrädare här. Nicky valde förvisa. Men om man skulle ta att jag väljer så att flamman blir blå eller vad det var, då är det så supertydligt att man visar att man är trogen. Ja. Eller hur? Ja. För att annars så hade inte jag fått några pengar. Nej, precis. Men om Olivia hade varit förrädare så hade hon gjort så här också. Ja. Antagligen, för hon vill ju vara kvar själv som förrädare. Ja, är man trogen? Som förrädare finns ju ingen det att säga vi delar alla på det. Nej, för då vinner ju de. Jo, eller nej, som trogen menar jag. Alltså om alla väljer endgame nu så vinner ju förrädarna pengarna. Du menar om alla skulle välja den andra? Alltså om alla är överens nu ska vi splitta potten, då föräldrarna har vunnit. Då får Claudia och Katja. Jo, men som trogen, om man vet själv om att jag är trogen så lägger jag den. Nu delar vi alla upp. Det var ju bara trogna. Ja. Nej, det var väl så. Om alla är trogna, då delar de på det. Jaha, som... Nej, alltså nu kan de välja endgame allihop. Alla vet ju att det är en förälder är kvar. Ja. Och det säger föräldrarna med. Mm. Men hade de valt nu att, nej vi är nöjda här. Mm. Nu tar vi det, pengarna. Då får föräldrarna då. Då får föräldrarna. Ja, okej. Okay. Mm. Claudia. Jag tror också att det finns... en förrädare här. Mm. Klantigt var förrädare och bara, nej, vet du vad? Jag tror fan vi delar på det här nu. Förvisa. Ja, nej, det går inte. Det är mer om man är trogen. Varsågod, Katja. Det finns en förrädare här. Och det är jag. Katja valde förvisa. Överrätt. Det har blivit dags att rösta om vem som ska lämna spelet. Varsågod. Åh, herregud. Det är absolut värsta nu då. Att vi prickar fel igen. Nej, men det är ju Nicky nu. Så många gånger. Nu måste det vara Nicky. Nicky vet att hon kommer åka. Att man är i slutspurten, sluten trogen. Istället för förrädaren. Åh, herregud. Tänk reaktionen. Jag vill bara att det ska vara slut, för jag vill bara ha rätt. Jag vill bara att jag vill att det ska vara klart nu. Era röster är nu låsta. Och det är dags att ta reda på vem som blir förvisad och måste lämna spelet.
Katja. Ryser. Vem och varför? Nicky. Du förstår nog själv varför. Alltså, va? Trodde jag kunde lita på Katja. En röst på Nicky. Varsågod, Claudia. Då har ju föräldrarna vunnit. Det här var så speciellt. Men jag är inte helt hundra på dig. Olivia. Jag hoppas vi ses under andra omständigheter. Nej. Nu har de vunnit. Nu har de vunnit, ja. För sen är det två mot en. Två röster på Nicky. Nej. Varsågod, nej, men hallå. Någon kommer ju... De röstar ut. De kommer ju rösta en gång till. Ja, och då röstar de ut Olivia. Nej. Jag tror ju... Katja kommer kanske... Förrädarna är ju giriga. En förrädare är kvar. Ja, just det. De vill ju vinna själva, ja. Ja. Så då kommer Olivia och Katja ta ut Claudia. Ja, exakt. Och just det. Fan. Okay. Ja. Jag är fortfarande 100% säker. Usch, det är ju riktigt taskigt alltså. Ja. De kommer bli giriga. Två röster på Nicky. En röst på Olivia. Ja, men varsågod, Olivia. Olivia kan inte rösta på sig själv. Jag har inte så jättemycket att säga. Jag känner bara att jag behöver få svar på det här. Nicky. Alltså, fuck. Nicky, du har fått flest röster och måste lämna spelet. Är det något du vill säga? Ja, det har varit jättekul. Alltså att få möjlighet att hänga här på det fantastiska stället. Kolla det, med inte. Alla er människor. Vi har haft så kul. Jag hoppas att rätt personer tar hem det här, om jag säger så. Och nu, det vi alla har väntat på. Är du en trogen eller en förrädare? Sluta! Förrädare. Jag håller det jag lovar. Jag ljuger inte. Jag är trogen. Vad är det som händer? Lycka till, tjejer. Tack. Åh, herregud! Olivia. Jävla skit! Alltså det suger, för nu känns det ju som att det förmodligen är en förrädare som kommer vinna, och det vill jag inte. Ja, det här är så sjukt då. Jag fattar ingenting, jag är jätteförvirrad. Är Nicky verkligen trogen? Det här är, det är helt sjukt. Ja, spelare. Nu har ni ett val att göra. Vill ni avsluta spelet? Eller vill ni... fortsätta och förvisa. Ja, och så vill de förvisa. Varsågod. Då skickar de Claudia nu då. Ja, men det är sjukt. Det kan de inte göra. För Claudia. Alltså Katja. Nej, men du, Claudia kommer ju tro att förvisa oss för att hon och Katja ska skicka Olivia. Och Olivia vet att de två kommer skicka Claudia. Ja, men frågan är så om... Katja har ju vunnit. Katja fuckar allihop. Hon är sjuk, Katja alltså. Ja. Jävlar. Hon skickar allihop. Mycket väl. Vinner du? Var det 300 någonting, va? 330 000 va? Nej, men det måste finnas en förrädare kvar. Alltså det här är så sjukt alltså. Men alltså. Ja, alltså Katja, hon säger att hon mår piss. Alltså man hade ju mått. Oj, alltså. Ja, de 330 får du lägga på en psykolog sen. Ja. Har ni gjort era val? Varsågod, Katja. Ja, då blir det röstning för min vän. Nervös. Det är äntligen dags för det här att få ett slut. Katja valde förvisa. Varsågod, Claudia. Jag vill så gärna stå med Katja och ta hem det här. Så tänk om Katja. Claudia valde förvisa. Katja kommer varsågod, inte börja rösta, tror inte jag. Vad tror ni? Hon kommer göra sist säkert. Sist, ja. Ja. Då kommer Olivia kommer rösta på Claudia. Och Claudia kommer rösta på Olivia. Och då är det Katja på sista. Ja, just det. Så kommer det bli. Jag har känt hela dagen att det är någonting med Claudia. Hon måste vara en förrädare. För det kan ju inte vara Katja. Oj, vad taff hon kommer bli. Era röster är nu låsta. Det är dags. Vänta lite nu.
Om de skickar Claudia, då kommer Olivia vara asglad, för hon kommer tro att hon och Katja är de enda föräldrarna och de får dela på det här själva. Exakt, ja, så exakt, exakt. Ja, exakt. Så hon kommer bara, woho! Men på ett sätt finns ju något fint med att de står två föräldrar i slutet, men det är ju inte värt att ge bort 150 000 för att det ska vara något fint liksom. Nej. Att ta reda på vem som blir den sista personen som blir förvisad. Vad händer om alla röstar på varandra då? Olivia. Oj, fan. Jag är helt förvirrad. Då fortsätter de bara. Jag trodde verkligen att Nicky skulle vara förrädare. Och då finns det väl bara ett svar kvar, och det är att det finns en förrädare kvar här bland oss. Och därav så måste jag tyvärr gå på min magkänsla och ta dig, Claudia. Det här är så sjukt! Då har vi en röst på Claudia. Varsågod, Claudia. Jag vet att det finns en förrädare kvar här. Jag har en röst på Claudia. En röst på Olivia. Och nu kommer... spelet till dina händer. Åh, det är så sjukt! Hon kommer ta Claudia. Katja. Jag orkar inte heller den här skiten. Jag ska tillbaka och ta några simmare märk eller något. Nu står vi här. Nu hoppas jag verkligen att vi... ta hem det här tillsammans. Jag och Katja är helt överens. Vi har ju bestämt att vi ska rösta. Nej, det är det inte. Tillsammans. Nej, det är det inte. Jag orkar inte. Säg det bara. Jag orkar inte vänta mer. Alltså, det här är så sjukt. Jag kommer att rösta på... Det blir reklampaus. Ja. Jag sa ju det. Gaggo. Jag kommer att rösta på... Kom igen nu då. Det är Claudia. Jesus fuck my ass! Katja! Alltså, hon är grym alltså. Är det någonting du vill säga till spelarna? Jag vill säga att det här har varit ett äventyr som jag aldrig kommer att glömma. Det har varit fantastiskt att lära känna dig, Olivia. Det har varit fantastiskt att lära känna dig, Katja. Jag kommer ta med mig det här. Och jag har verkligen lärt mig att inte lita på människor som jag inte känner. Och så det vi är mest nyfikna på. Nu är det... Är du en trogen? Eller en förrädare? Jag är en förrädare. Nej, bli inte så glad. Katja måste ju det. Katja måste ju bli glad. Ja. Yes, jag visste att Claudia var en förrädare. Jag var helt säker på det. Ja, hon måste. Både jag och Katja har sagt från dag ett att vi ska stå i final. Och nu gör vi det. Alltså. Tack, Claudia. Oh, det här är så sjukt alltså. Jag hade hoppats att vi kunde gå i mål tillsammans. Men Katja valde något annat. Och det är helt okej. Ja, men det var ju bra. Det känns lite Katja på något sätt. Hon har ju faktiskt lurats under hela den här tiden. Så det kanske var bra att hon fick liksom avsluta den här historien så. Som en förrädare. Som hon är. Ja, hon måste... Vad händer nu? Hon måste ju fortsätta. Nu får de besluta igen om de ska... Hon är så jävla glad. Nej, det är klart. Nej. De kommer kasta igen. Dela på detta nu. Hon tror att hon är trogen. Eller så hon kommer ta Claudia, eller Olivia kommer ta dela på detta. Och ja, så men kommer förvisa kan de inte göra. De kan bara rösta på varandra. Ja, exakt. Ja, men det kommer vara så. Alltså, avsnitt kommer fortsätta. Vad blir säsong två? Framför er ligger 330 000. Frågan är om ni kommer dela på det här. Eller. Åh, herregud. Om någon av er är förrädare. Oh, jag vill så gärna vinna det här. Ja, det är mycket pengar för sån som inte kände. För om det är en förrädare kvar. Ja, oh, hon skulle köpa en bil ju.
Det är ju fruktansvärt. Mm, ja. men det finns ingen som har spelat här bättre än Katja. Nej, vet du vad? Jag tror inte hon tänker så mycket på pengarna heller, Katja. Hon tänker nog bara så här: jag har spelat sedan dag ett. Ja. Jag vill bara vinna. Alltså, ja. Spela, exakt. Spela så här bra hela vägen. Vinna. Ja. Då går hela vinstbotten till förrädaren. Jag tänkte börja med dig, Olivia. Är du en trogen eller en förrädare? Hon behöver inte ljuga längre. Nej, Katja. Nej, varför gör hon? Ja, hon är klar. Eller hon är ju klar. Jo, men det här är ju klart som fan. Det här är jobbigt. Nu släpper det, vet du. Det här är jobbigt. Nu släpper det. Katja, är du en trogen eller en förrädare? Nej, Olivia, jag fattar nu, va? Nej. Jo, jag fattar nu. Nej. Jo, det är klart. Annars varför hon haft den här reaktionen annars? Och varför ändras hennes ansiktsuttryck? Det är klart hon fattar nu. Ja, hon fattar nu. Jag är en förrädare. Oj. Oh, jag får gåshud. Oh. Wow. Du har lurat mig bra. Ja, wow. Åh, oh, herregud alltså. Det fanns ju alltid en risk att lita på någon här inne. Men samtidigt så alltså, är det ju någonting som man måste göra. Och det här är ju det här är liksom resultatet alltså. Av det. Olivia, har du några sista tankar? Du är inte... Jag är trogen. Du fruktar. Det var ju precis som att du hade sagt det. Jag är ju trogen, jag tror som jag har sagt hela tiden. Och du är också, eller? Eller? Ja, precis så. Och du är också. Alltså, fy jävlar. Vänta lite, vi måste fortsätta kolla vad säger de nu. Vi delar med dig. Katja, du har spelat det här spelet alldeles utmärkt. Du har totalt lurat mig. Jag sa att jag litade på dig till 95%, ibland sagt 98%. Jag hade fel på den där procenten. Men ja, som sagt, det är ett spel. Jag är glad att jag tagit mig hela vägen hit. Men ja, du lurade mig bra. Tack, Olivia. Tack. Kramas nu då. Det har varit en ära att ha dig med i förrädarna. Hon är inte helt glad ju. Nej, det hade inte jag heller varit. Nej. Det är nu pengar till in på kontot och kanske man... Jag fattar inte ens vad som hände nyss. Jag känner mig... Det blev bra som fan. Helt förvirrad. Och nästan en tomhet. Katja, varsågod. Det har varit en ära att ha dig som en av mina förrädare. Stort grattis! Till vinsten, Katja. Ja, hon vann. En kram. Jag behöver det. Okej, jag har precis vunnit förrädarna. Det är det sjukaste. Och jag är så glad och så lättad. 330 000 kronor rikare. Ah, fan alltså. Hur känns det? Undrar om de sa det i synken bara, du måste vara glad på något sätt liksom, för du har vunnit. För att, hon har sagt bara, vad ska jag säga? Det här känns ju dumt. Det tror jag med. Ja, det tror jag med. Så, men ingen bara, förtjänar ju mer än kanske. Nej, hon sa ju, hon bara, okej. Jag har vunnit, det var som att de bara, du får försöka. Var lite ja. Det känns bra. Jag ska se till att mamma och pappa får ett hus i Portugal eller Spanien och ge en del till Olivia. Wow. Ska det. Grattis. Tack snälla. Den här resan har ju varit alltså fantastisk. På sjurna spänning på kontakt. Det har varit jättemycket konstiga saker. Det har varit saker som har varit påfrestande psykiskt. Men jag har också haft jätteroligt. Då kan jag låtsas som att jag kan. Man har träffat så härliga människor. Häxorna på slottet. De här utmaningarna har varit jätteroliga. Alltså jag har fått sattetåg. Jag har fått flyga flygplan. Med sen lite flygplan och slänga någonting ur det. Jag har fått liksom så här försöka göra inbroms. Jag var inte jätteduktig på det. Men det har, alltså det här kommer jag att ta med mig hela livet. Jag är trogen.
Så jag vet inte om folk kommer tycka annorlunda om mig. Jag hoppas att folk inte tror att jag går runt och ljuger till vardags. För det gör jag verkligen inte. Du har väl inte sålt det till föräldrarna? Nej, det har jag inte. Oavsett vem det är här inne. A good fucking job. Vi måste spela smart. Men att ha lyckats lura några av Sveriges främsta hjärnor. Om du är förrädare så är det det bästa spelet ever. Ja, nej men det kommer det inte vara. Nej. Alltså, Hasse Aro gick på mig. Hasse Aro, Mr. Efterlyst. Det ska jag ha med mig hela mitt liv. Det kommer vara så skönt att bara få vara Katja igen. Okej. Okay. Game end and over. Game over. Vilken serie alltså. Ja, helt otroligt. Alltså jag längtar tills det kommer en ny säsong. Det här var fan det roligaste vi någonsin har tittat på. Ja. Tycker jag. Ja, verkligen. Ja, det är helt sjukt. Helt sjukt. Hon gjorde det alltså. Hon vann. Ja. Men man trodde det lite hela vägen. Och vi har alltid sagt det. Katja kom, men hon har ju varit oslagbar. Alltså det känns som att hon... Har hon ens fått en röst på sig vid bordet? Nej. Jag tror fan inte det. Inte en enda gång. Inte en enda röst. Det är galet. Ja, och då förtjänar de ju. Ja. Då har man lyckats bra. Ja. Nej, grattis. Grattis till Katja och tack för att ni har kollat. Ja, tack för att ni tittat. Nu har vi ingenting nytt att reagera på. Nej. Ifall ni vet någonting så skriv gärna det. Kommentera under, ja. Kommentera under. Det är bra om det är lite sån här drama. Där man ska sluta varann. Ja, absolut. Typiskt. Eller att någons morsa och någons farsa ska bli tillsammans. Typ. Ja, min pappa och din mamma. Ja. Ja, tack för att ni tittat. Vi syns nästa vecka. Puss och kram. Puss, puss. Tack. Hej.